Okej, var ska vi dra den här gången då? Ska vi gå i skogen? Ja. Hittar du något fint ställe att sätta dig på då? Gå rakt fram. Och hit. Det där var ju en perfekt sten. Och vet du vad du ska få dra nu för nå? Ja, björnkläder. Nu är det björnkläder, ja. Och vet du att det är 3 stycken som vinner då? Så du får börja med första som vinner. Visst? Då kan du nog vända om. Går du inte vända om då? Nej, behöver du inte göra. Den där. Ja, det var den första. Då ska vi få dra flera. Första som vinner. Och du har ju Björns kläder på dig nu. Hans tröja. Åh, vad spännande. Vem vinner? Björn. Tror du att det är Björn som vinner? Martin. Martin, ja, han kanske behöver lite björnkläder. Martin. Nej, men vet du vem som har vunnit där? Carola L har vunnit igen. Hon vann ju någonting förut också. Tror du det var skrivplattan? Grattis! Grattis! Så tar vi nästa. Den där tar vi. Den där. Ja! Hopp! Då var det den. Vad står det där då? Matilda. Va? Matilda. Oj, det var ett konstigt namn. Får jag säga då? Och det här är ju Thomas som vinner. Ska vi säga? Grattis! Grattis, Thomas! Och så sista då. Den där. Oj! Hörde du vad du kastar? Nu är det sista. Och sista priset för idag. Har vi dragit alla vinnare snart? Markoolio. Tror du Markoolio nu? Nej, Britta. Är det Britta som har varit med i Morgonso? Nej, Markoolio. Mm-hmm. Vi får väl se om han har varit med. Tror du det? Du får vända den för den är upp och ner. Ska jag läsa hela texten där då? Som en present vore det mycket fina. Jag vill ge fina presenter. Maria har vunnit. Ska du säga? Grattis! Grattis!